allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Som ni såg så var jag precis på Urban Ride och skulle köra ett pass med Fashionable Fit. Klockan är 7:50 då. Jag sitter där och väntar på resten och så skickar jag ett sms till Hanna och bara hej, det är väl ett pass idag? Och jag får svaret oh my god. Och redan där jag bara oh. Nej, det är någonting som inte står rätt till. Hon bara, jag är så ledsen, jag har glömt att lägga till dig i gruppen. Jag bara, okej, vad menas med det? Liksom. Hon bara, passet är inställt på grund av att det var grammis igår. Och att jättemånga skulle hoppa över passet för att de skulle vara bakis. Så jag bara, jaha. Gick upp 7:15, var aspigg, skitpeppad på träning. Men nu är jag hemma igen, klockan är 8:30, så jag har faktiskt tagit mina hantlar och tänkte göra lite övningar här i köket för Simon ligger och sover i vardagsrummet. Han somnade i soffan av någon anledning. Så jag tänkte köra lite benövningar så att jag får någon träning idag, för mitt gym var inte öppet, det öppnade 9. Så det jag ska göra nu och sen efter det ska jag äta breakfast. Jag passade på och tog en liten snabb dusch. Och en sak som stör mig väldigt mycket är att jag får inte ofta finna, så jag ska inte klaga på det. Men när jag väl får det så får jag den oftast mellan ögonen och så får jag några stycken liksom bredvid. Sen har jag en liten fin trekant här. Men den här jäveln kommer vara svår att täcka. Jag är lite smått irriterad. Den här tröjan köpte jag i förrgår på Pull&Bear. Jag har kvitto och allting. Använde den för första gången igår. Och som ni ser så är den redan så här noppig. Alltså jag har inte tvättat ingenting. Och jag tycker inte att det är okej. Jag ska åka inom Mall of Scandinavia idag och fråga om jag kan få ny eller pengarna tillbaka. För att, alltså, this is not fun. Den kostar ändå liksom 250 kronor. Och att sen ska det inte bli så här efter man använt den en gång. Jag kan fatta att det var så 10 tvättar. Men efter man använt en gång. Nej, så jag ska ta mitt kvitto och åka till Mall of Scandinavia sen och bara excuse you, give me my money. Klockan är för övrigt 9:10 och jag har precis öppnat en liten ny müsli. Detta här är från My Müsli och är med blåbär, jordgubb, hallon och vit choklad. Så jag ska gå in och väcka Simon, sätta på tvn och äta lite frukost. Alltså på tisdag nästa vecka ska jag få mitt hår fixat. Alltså jag är så trött på detta här. Det trillar ur slingor, det är tovigt. Jag tror jag vill klippa av alltså en bit, för jag är så trött på detta långa toviga och nu fattas det ju hur mycket slingor som helst som har trillat ur. Men ni ser ju vilken utväxt jag har. Tejpen är jättelångt ner, de ska egentligen sitta vid roten. Så att de har ju, jag har ju fått en utväxt och jag vet inte riktigt vad jag ska göra med mitt hår. För jag ska på gala imorgon. Och jag bara, hur ska jag kunna täcka detta? I don't know. Det här är liksom alla mina slingor som har trillat ut. Det var jättelänge sedan jag var och satt in håret på nytt. Alltså lyfte upp det eller flytta upp det. Så jag har mitt hår i påse. Update time, klockan just nu 10:30 och jag satt med mitt sminkbord för att börja sminka mig. Jag har 3 stycken ärenden jag ska göra idag. Jag ska åka till Mall of Scandinavia och kolla om jag kan få en ny tröja eller lämna tillbaka den tröjan som jag visade innan. Jag ska till Sephora och prata med en tjej som jobbar med Becca. Och sen ska jag även på ett möte tillsammans med ingen mindre än Your Lashes. Jag ska på ett möte med Your Lashes som jag är väldigt taggad över. Jag kan inte berätta så mycket mer än så länge. Men ni ska följa med på allt det i alla fall. Så jag hade tänkt att sätta mig, sminka mig. Tänkte åka hemifrån vid kanske 1. Så jag hinner göra ett av ärendena innan jag ska på möte. Så får jag göra ett av ärendena efter mötet. Så att say bye bye to this pale face och hello makeup. Makeup is done och nu är klockan 11:50. Så jag tänkte göra lite lunch. Jag åt tacos igår så jag har massa rester, vilket är asnice. Älskar tacos rester. Det är typ de bästa resterna som finns. Men jag har en stor tacoröra, tar lite nacho chips, nam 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 nam. Så det ska jag göra nu. Och sen efter det så ska jag fixa mitt hår. För det är nyduschat som ni ser och jättefluffigt. Och det måste fixas lite. Sen ska jag besöka kläder. Och efter det åka in mot
Östermalms torg till Sephora. So let's go to the kitchen. Look at this beautifulness. Åh, vad gott. Okej, nu ska vi se vad jag kan göra detta med en hand. Slash. Slash. Alltså jag tycker tacos helt klart är godast dagen efter. Alltså när det är rester. Oh vad gott. Oh vad gott. Oh vad mycket tvätt. Oh skit i det. Here's my food. Jag har Bring It On All or Nothing som jag kollar på Netflix. Så nu ska jag bara sitta här och njuta av min lunch och kolla på min film. Update time. Klockan är 20 minuter i ett. Oj. Aj. Och jag måste visa en bild. Jag kan lägga in den här i skärmen. Jag stod och tog selfies här vid fönstret med mina persienner och fick till den perfekta bilden. Ljuset reflekterades i mina ögon som ser ljusgrönblå ut. Jag blev chockad över hur bra jag tyckte den bilden bara blev. Så jag måste lägga in den här så ni får se den. I mean, am I king of taking selfies or am I king of taking selfies? Jag stod här, så ska vi se. Och när ljuset precis så är det där i ögonen så fick man till det ljusa. I freaking love it. Men nu hade jag tänkt att dra in mot stan till Sephora och göra mitt första av tre ärenden. Det är Sephora, det är möte och sen är det Pull&Bear. Jag tycker att vi går mot pendeln och åker mot Sephora. Okej, det blev en jättesnabbis in på Sephora. Jag fick lite produkter från Becka som jag kan visa när jag kommer hem. Men nu ska jag nu gå och ta en kopp te för att jag fick väldigt ont i halsen när jag satt på tåget. Jag kände som att jag bara blev förkyld. Så mot Spåshals. Tack så mycket för ett trevligt möte. Ha det bra. Hej då. Oj, nu sitter jag fast. Så. Ah, vad fan. Så. Nej men oj. Okej, hej då. Så det var mötet med Your Lashes avklarat. Vi har lite spännande planer inför framtiden. Kan inte säga för mycket. Och jag fick en hel påse fylld med fransar. Så att nu har jag fransar tills jag dör typ. Okej, kanske inte riktigt. Kanske fransar i två veckor. Nej, men älskar deras fransar. Och den jag kan säga är att vi har något spännande planerat tillsammans. Oh, I'm home. Klockan är just nu 22 minuter över 5. Jag vet inte om jag filmade, men jag var i alla fall på Mall of Scandinavia. Fick min tröja returnerad, fick en helt ny. Kommer hem för typ 20 minuter sen. Men alltså jag har sån jävla halsbränna så allt jag gjort är bara ligga här, ja precis. Ligga här och typ chilla för att jag vet inte vad jag ska göra för att det ska gå bort. Jag har tagit ett tablett mot halsbränna. Oj vad störigt att den var där hela tiden. Men det jag funderar på att göra nu är att göra lite sötpotatis i ugnen med lite flingsalt på för att jag såg någon på Instagram som hade gjort det och det såg så jävla gott ut. Så det är vad jag hade tänkt göra det här näst. Simon ska egentligen vara hemma typ om 30 minuter. Så jag kanske ska vänta på honom. Jag tänkte ringa han och höra var han befinner sig just nu. Så det är planerna at the moment. Sen så ska jag sätta mig och redigera en vlogg. Simon är hemma. Och han letar efter ett par byxor till mig i vår rena tvätthög. För jag har inga byxor på mig. Det ska finnas ett par. Nej, jag vikt dem så fint. Men älskling, jag kom på att det där är bara det som tvättas i 60 grader. Det är inte rätt påsa. Så kvällsmat eller middag blev tomatsoppa med pasta och mackor i ugnen med smält ost och lök. Yes. Och herren tog ett glas vin, men jag tog precis en värktablett så det kan inte jag göra. Vad ska vi kolla på? Jag vill kolla på. New Girl. Nej, kanske inte just nu. Jag har inte följt det en enda sekund. Men det är bäst. Vi kollade på första avsnittet av Bron. Vi såg den för någon vecka sedan. Men så bara halva och jag hängde inte med. Så nu ska vi ha Bron. Nu ser vi om Bron. Så nu ser vi om första avsnittet så jag fattar vad som händer. Och äta soppa. Oh, det är ett highlight. Update time. Klockan är just nu 5:09. Och jag är helt slut.
Så jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen nu. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm att trycka på tummen upp om ni tyckte om den. Samt prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Men till nästa gång vi ses, finns du. Ha det superduperduper bra. Och så ses snart.